Bra, jag spelar in nu. Borde vi kunna se snart. Jag såg att någonting kom ner och träffade, men jag tror inte att... Jag tror inte det blir någon effekt. Jag tror du träffar fel. Ska jag prova att ta Atomine Cluster? Nej, jag tror jag Cluster fjällstid. Jag skjuter om här nu, ska du säga. Sköt du Atomines, inte Cluster? För jag... ja. Okej. Okay. Nu kommer det. Jag ska kolla. Ja. Det är inte kul. Det är massa... Okej, okay, då vet vi det. Okay. Du sköt lite väl norrut. För du kan bara gå lite mer söder, så vore det bra. Ja. Så får jag kolla. Oh my god. Whatever. Oh yeah. Holy shit, vad bra effekt. Ja, det var den. Nice. Skjut igen. Du slår ut några BRDMs där, det är bra. Har du skjutit igen? Ja. Okej. Okay. Säg när du skjuter exakt så jag vet. Oj, nu får jag höra. Åh, det var bra. Ha. Oh yeah, holy shit, det var bra effekt. Oh, ho, ho, ho. Yeah, det här lägger jag på YouTube. Nice. Nice. Det var bra. Fantastiskt, tack.